Hayır. Hayır Yoshi. Hayır. Hayır Yoshi. Hayır.
Hı? Ne oluyor? Çok korkunç. Bakit lokan koyuyor? Bakit? Ne dediğin istemez. Şimdi sözü değil.
you
Ah! You see!
Ah!
Solnedgång. Kom till barn. Men varför kan inte du göra det? Jag måste lära dig att göra saker. Jag kan inte bara Kolla mamma, kolla på min grej. det är inte bra.
är det som luktar? Aha. Det är pluttolukt. Jaså? Mm. Men kan det låta det du behöver gå ut med dig innan? Kan du lyssna? Jag ska se till. Okej.